I det här lite större exemplet så tänkte jag att vi skulle ta och kombinera ett par saker som vi hade lärt oss. Vi skapar oss 12.3 File Find. Det jag tänkte vi skulle ta och göra nu är att vi ska ta och leta i en fil efter förekomsten av någonting som vi söker och jag vill att man ska kunna hitta hur många gånger någonting förekom i en viss fil. Så för att lyckas med det där så behöver vi läsa in i en fil och vi behöver... Eh, vi behöver läsa in i filen och vi behöver ha ett ord som vi ska söka efter. Eh, vi kan väl ta och göra så här att... Eh, vi har ju en fil som vi ska läsa i bacon.txt får filen heta och sen så har vi en sträng med det vi ska söka efter. Det är något ord som vi ska söka efter. Eh, black kan det vara än så länge. Sådär! Hur ska vi då lösa det här då? Vi ska läsa in i en fil så en StreamReader lär ju behövas. Vi kan få hjälp med vad en StreamReader är för någonting. Jajamän, det var den där skulle inkludera och eh, våran StreamReader eh, skapar vi på det där sättet och se till att öppna filen som heter filename. Jag vill läsa in hur många förekomster av det man sökte i fanns i den här filen så vi tar oss eh, skapar oss en variabel som vi kan lagra hur många förekomster som finns i den här. Och så kan vi ta och köra på därefter. Nu ska vi ta och läsa in filen så vi kör en do while-loop på det här. Jag tänker mig att vi ska läsa in en line. Och så länge line inte är noll så är vi nöjda och fortsätter. Vi får definiera den här också. Stringline. Det är den vi ska läsa in ifrån. Och hur gör vi nu det här då? Jo, vi tar och börjar med att läsa in den här filen för rad för rad. Och om vi hittar en förekomst så vill vi räkna upp en räknare. Så om vi hittar en förekomst av det här ordet så det jag vill göra det är ju att hitta någonting i raden som jag ska läsa in. Jag, ska se, jag läser in en rad till att börja med här. Eh, line är lika med reader.readline. Så läser jag in en rad i den här texten. Och eh, i den här raden så vill jag då söka efter någonting så på något sätt så vill jag ha line och index off vill jag använda mig av. Jag vill ju leta efter någonting. Och Det jag vill leta efter det är det som är mitt word. Om jag nu hittar en förekomst av det här bla på den här linjen, på den här line, då vet jag att den här förekomsten fanns med på den raden. Men låt oss säga att ordet bla finns med två eller tre gånger på den här raden. Då funkar ju inte det här. Den här kommer bara att visa varje rad som innehåller det här. Så det jag behöver göra är att jag behöver ta reda på var någonstans på raden hittade vi det här förekomsten. Och sen så länge det funkar så vill jag hålla på och leta efter fler förekomster av det här. Vi vet ju om att eh, så länge vi använder indexoff operatorn så kommer indexoff att returnera ett positivt tal för varje förekomst den hittar. Och den kommer att returnera minus ett när den inte har hittat något längre. Så när den har hittat något i alla fall så vill vi öka antalet förekomster av det här ordet som letades efter. Och sen så vill jag hoppa fram till det nya indexet och leta där. Låt oss säga att vi hittar någonting på Eh, plats nummer tre. Jag vill då hoppa fram och göra ytterligare en sökning med start på plats nummer tre för att se om det eventuellt kan finnas fler förekomster på samma rad. Så vi säger igen att eh, index, det vill säga platsen jag ska börja leta efter, hittar jag på line med index of, Och Då ska vi leta efter ordet. Och vi ska börja att leta efter ordet på platsen index plus 1. Dubbla parenteser här och trippla parenteser, kors var parenteser jag har. Sådär, det den här loopen gör är alltså att så länge det finns rader att läsa i filen så läser jag in en rad och sen så tar jag och använder indexof för att leta efter ett visst ord på den här linjen. Om jag hittar en sån förekomst så fortsätter jag och kollar. Jag ökar antalet förekomster och sen fortsätter jag att leta efter samma ord på samma rad, på samma line. Men istället för att börja från början så hoppar jag till nästa tecken och börja leta på nästa teckens plats. Så På det sättet så kan jag då läsa igenom alltihopa och få det utskrivet om det funkade eller inte. Vi öppnade en fil här så vi måste köra en reader.close för att stänga filen. Det är nästan till och med viktigt. Och nu har vi gjort så att programmet fungerar men det fungerar ju inget bra. Låt oss säga att vi inte kan hitta filen bacon.txt. Då kraschar ju programmet alldeles vansinnigt. Vi kan ju testa. crash, File not found exception. Det där är ett bra exception. Det tar vi och kopierar. För hela den här baletten som jag skrivit här borde vi, precis som ni anar, högerklicka på och säga surround with try catch. Så vi tryar att göra de här grejerna. Eventuellt så fångar vi upp exceptionet som vi kan kalla för File not found. File not found exception kan vi fånga upp. Och då kan vi helt enkelt skriva ut att det funkar inte att öppna den filen. Kunde inte öppna filen och så kan vi berätta vad filen heter också. Den borde ju heta någonting i stil med filename. Sådär, där har vi en eventuell exception som vi kan få. Låt oss säga att eh, låt oss säga att den här bacon.txt inte är en textfil. Låt oss säga att någon har döpt en bild till bacon.txt. Då kommer vi inte kunna läsa rader i den här i den här filen. Vi kommer att kunna öppna den och allt sånt där men vi kommer inte att kunna läsa rader i den. Det kommer att komma ett annat fel. Det kommer att komma ett fel som heter IoException. Eh, IoException får vi. Det kastas ett sånt fel om vi försöker att öppna en fil som visserligen går att öppna men vi kan inte läsa från filen som heter dittan och dattan. Sådär, nu har vi gjort programmet. Fast istället för att bara låta oss och nöja oss med att programmet ska funka så har vi gjort så att programmet är även felsäkert också. Jag kan öppna filen och om det inte funkar så får jag ett felmeddelande att jag kan inte öppna filen. Eller jag kan få ett annat felmeddelande att jag inte kan läsa ifrån filen. Så om vi provar att köra programmet nu. Så ser vi att vi får ett mycket bättre felmeddelande. Istället för att vi får en tokkrasch i programmet så skriver jag ut felmeddelandet kan du inte öppna filen bacon.txt. För att... Hantera det här ännu bättre skulle vi kunna tänka oss att vi tar och skriver ut det här felmeddelandet. Vi kan skriva ut felmeddelandet här också så vi blir av med de här varningarna som vi har där. Om Vi kör fel filen nu. Så får vi ut kunde inte öppna filen dittan och dattan och vi får ett exakt felmeddelande. File not found exception och så vidare och så vidare och så vidare. För att testa det här på riktigt så behöver vi ju en fil som heter bacon.txt Jag tar och öppnar en utforskare och hoppar in i mitt... Min file find. Det är där jag vill göra de här grejerna och jag har gjort en fil som heter just bacon.txt Vi kan väl kika hur den där filen ser ut. Så här. Det är en bit Baconipsum-text där vi kan se ord som pork och så vidare. Om vi tar och kör programmet nu så borde det inte heller funka. X-filen, om vi tar och bygger ihop programmet och tittar igen. I katalogen BIN Debug, där ligger den körbara filen. Vi hoppar ju upp ett, två steg. Och där finns filen bacon.txt. Så i programkoden måste jag också berätta att vi hoppar upp två steg ifrån den platsen där exe-filen ligger och kör den därifrån. Nu prövar vi. Vi fick ett exception som är null-reference exception. Object reference is not set to an instance of an object. Vi fick fel på rad nummer 16. Nu ska vi se vad det är fel på rad nummer 16 här. Äh, inte in, äh. Det här ser ju rätt bra ut, <tryck> tycker jag. Vi kanske får bygga om det här lite grann. Vi bygger om våran do while loop till en while-loop istället. Vi refakturerar det. Nej, det kan vi inte göra. Vi bygger om den här till en while loop istället så ska då det här funka lite bättre. Så istället för en Do-while-loop så gör vi en while loop som testar det här. Jag skriver på tangentbordet som en galning här. Vi läser in en rad. Kan definiera den här istället då. Stringline är lika med och så ska vi läsa in den där raden. Så läser vi in en rad. Och sen så ska vi... Den där ska vi göra sist. Det while Bra, ni ser ni hur jag <laughs> jobbar också. Jag byter ut min do while loop mot en while loop och så läser jag in en rad text. Den första raden läser jag in. Och sen så länge while loopen inte är noll, så länge vi kan lägga in något i våran textfil, så läser jag in ordet. Kollar så att det eventuellt inte finns några andra saker av det jag sökte på samma rad. Sen läser jag in nästa rad igen. Vi köper det där. Tänka, tänka, tänka. <kör> När det tar så här lång tid så börjar jag alltid bli orolig och undrar. Funkar det där eller inte? Är det någonting som går långsamt eller är det jag som har skrivit fel? Jag undrar vad det är som tar sån tid. Den borde jag ha sprutat ut något vid det här laget tycker jag. Hmm, programmet har slutat att köra. Vi tar och skriver ut en efter sist våran funktion så tar vi och skriver ut så att vi vet om programmet är klart eller inte. Där så kör vi programmet igen. Allt klart står det här. Den borde ha skrivit ut hur många förekomster. Nej, vi har ju inte skrivit det. Här sitter jag och väntar på att den ska skriva hur många förekomster det blev av saker och ting, men vi har ju faktiskt aldrig skrivit ut någonting på skärmen. Då som Homer skulle ha sagt. Det är kanske är därför som, eh, <laughs> som inget dök ut på skärmen. För att vi skrev aldrig att någonting skulle dyka ut på skärmen. Ordet som vi letade efter finns med... Fanns med så många gånger i filen som heter sådär. Och Det vi skriver ut är eh, naturligtvis eh, ordet vi letar efter som är Word. Eh, antal gånger som är occurrences. Och filename som är namnet på våran fil. Nu ska vi se om det händer saker. Ordet bla fanns med noll gånger i filen bacon och så vidare. Och vi söker efter, eh, något annat. Pork borde finnas med. Vi kör och testar på det där. Ordet pork fanns med fyra gånger i filen bacon.txt, Om vi letar efter bara en bokstav. G exempelvis. Ser vi att ordet g fanns med elva gånger i filen. Vet jag inte riktigt om g är ett ord eller inte. Vi kan ändra tillbaka det där till pork istället. Så. Ordet pork fanns med fyra gånger i filen och vill vi så om vi vill ha dubbelfnuttar runt det där så skriver vi helt enkelt backslash före för att ta bort den här speciella betydelsen av fnuttarna. Om vi kör det där igen så ser vi att ordet pork fanns med fyra gånger i filen. På det sättet så kan vi då liksom kombinera det vi lärde oss om, eh, om eh, både läsa filer och indexoff-operatorn och så vidare. Det som kan behöva en liten förklaring här, vi öppnar filen, inga konstigheter. Vi berättar hur många gånger vi har hittat någonting. och Vi läser in en rad. Eh, i det här fallet så läser jag in en rad utanför while-loopen, så jag läser först in en rad och sen så fortsätter jag att göra lite saker och när jag har gjort saker så läser jag in nästa rad och nästa och nästa och nästa. Om jag träffar på en förekomst av det här ordet Alltså om index inte är minus 1. Minus ett får vi ju om vi inte hittar ordet på den line som vi just läste in. Om vi inte hittar ordet på en line som vi läste in så läser vi in nästa rad. Men om vi hittar line, om vi hittar det vi sökte efter på en viss rad, då plussar vi på att vi har hittat ordet och sen så letar vi efter ordet ytterligare gånger på samma rad med hjälp av index of operatorn Och då kör vi index of, att vi letar efter ett visst ord och vi börjar på index plus 1, det vill säga att vi hoppar fram till nästa tänkbara tecken för att leta efter ordet. Så på det här sättet så kan vi göra ett litet exempel där vi kan testa om och hur många gånger ett visst sökt ord fanns med i en viss fil. Gud vad praktiskt!